8 biler parkerade på Kullavägen i norra Helsingborg fick skador när en halvfärdig byggnadsställning välte över dem under stormen Freja natten till söndagen. Johan Bengtsson såg bilderna på hd.se och gick ner på gatan för att inspektera sambons bil. Ja, det ser inte så roligt ut. Det är en hel del skador och även en ruta som är krossad och lite så. Så att, det är inte jättekul, det är min sambos bil. Du får visa vad är det som har hänt. Ja, det är ställningen som har rasat över bilen här och det är ju bucklar och repor på taket och rutan och, som är krossad här. Så att, ja, det är inte så kul. Jag såg det på, såg först bilderna på HDs hemsida att det hade hänt, så fick jag gå hit. Vi bor bara precis här borta runt hörnet. Vad händer nu? Du har pratat med firman som har byggt ställningarna. Ja, det verkar som att ställningsfirman med ställningarna och byggarna som är, att de är överens om att det är ställningsfirman som får ta ansvar för detta. Så att det är ju försäkringsbolagen vi får koppla ihop med dem. Så vi ser.